Cause we all just don't wanna be big rock stars and living in white cousin having 15 cars. Bente, fy fan vad weird du ser ut. Ja, men jag har inte sminkat mig liksom all in idag, för jag orkade inte. Det är så jävla kul med folk som säger, ni vet att man är osminkad så kommer de fram och bara: mår du bra? Är du lite trött, är du sjuk? Man bara: I know I'm ugly, okay? Idag. Jag gjorde en video för inte så länge sedan där vi kollade igenom gamla Facebook-inlägg och bilder från Instagram och... Den här gången har jag bara tagit bilder och inlägg från Instagram, eller från Facebook. Och grejen är så här att jag har två stycken Facebook-account. Förra gången tog jag från den som jag har nu. Liksom den börjar ju typ 2012 eller något sånt där. Och så, vad fan, jag tänkte så bara, vart är alla inlägg från typ 2010, 2011 och 2012 i början liksom? Men så kom jag på det att ja, de är på mitt gamla account. Och alltså, det är verkligen som att kolla igenom någon helt annan människas Facebook-account. Jag typ hela tiden, alltså hela tiden under den tiden, under typ gymnasiet, så försökte jag lista ut vem jag var. Så att jag liksom var typ 15 olika personer. Och jag försökte liksom vara någonting som jag inte ens är, för att jag visste inte ens vad som var jag. Okej, vänta, that is deep, man. Och snälla ni, kommentera inte min fruktansvärt nya och fina dator. För att, alltså, jag svär, det här är MacBook Pro, mannen. Nu ska vi gå igenom det här då. Det är väldigt, väldigt underhållande. Jag ska stänga ner Facebook. Facebook, skorbuto. Första inlägget. Jag kan inte ha varit frisk när jag skrev det inlägget. Nästa inlägg är, lyder: skrev precis som mitt utvecklingssamtal på bloggen. Vill ni kollar? Alltså en sak som jag gjorde jävligt, jävligt mycket när jag var liksom, när jag hade den här Facebooken, alltså mer än nu, det var att jag skrev fel fan mig hela tiden i alla fall. Vill ni kollar hur det går för mig i skolan just nu, eller bara att ni klickar in där? Länken står under min profilbild. Puss. Det blogginlägget måste varit jävligt tomt. Rest in peace, Amy Winehouse. Vem fan tror jag att jag är? Jag lyssnade inte på Amy Winehouse. Jag visste knappt vem Amy Winehouse var då. Det var bara för att jag visste att hon var död som jag helt plötsligt började bry mig. Den enda låten jag kan med henne är den som alla andra kan. You wanna be a car rehab, but I said no, no, no. Det är den enda jag kan, och att hon ser typ förjävlig ut, det är det enda jag vet om henne. Men liksom R.I.P. typ som att jag brydde mig, vilket jag verkligen inte gjorde, alltså vad fan. Alltså det här, jag orkar inte. Den pinsamma tystnaden som uppstår när man sätter sig vid ett bord på McDonald's som redan är upptaget, och sen är det för sent att flytta på sig. Awkward.se. Va? Ursäkta, men ser, det där är något som jag aldrig skulle, för det första, jag skulle aldrig äta på McDonald's idag. Ärligt talat, va? Om man ser om det sitter någon vid ett bord, och det är så jävla självklart att man inte sätter sig vid någon random. Alltså visst, nu går jag verkligen med den här främlingsfientliga strömmen som vi har i Sverige, men jag menar liksom det. Va? Alltså ärligt talat, man lägger ju märke till om det sitter någon där. Alltså vad fan? När man upptäcker att det är, gud, och så är det för sent att flytta på sig. Alltså nej, det är aldrig för sent att flytta på sig, alltså ärligt talat. Men liksom, ofta jag satt kvar. Alltså ofta jag satt kvar, ärligt talat. I natt fick man inte sova tydligen. Förkylningen började knacka på och vill sälja. Jag köpte det. Varför? Björtman fick mitt vett att lacka av rädsla idag. Inte K. Björtman. Vad är det för jävla språk jag använde på den tiden? Alltså vad? Fick mitt vett att lacka av rädsla. Alltså det är liksom verkligen så här bara: oh, where the hood, where the hood, where the hood, where the hood. Fan är det för språk? Typ förortsdrägg liksom. Vad händer? Bara inte K. Har precis sytt igen ett megastort hår, står det, men det ska stå hål, i en tröja som jag äger. Tänkte ha den imorgon nämligen, och det där hålet såg inte charmigt ut. Har pluggat matte så jag fått huvudvärk, hoppas verkligen att gå bara på provet imorgon. Men vänta! Vänta lite nu, jag måste verkligen typ avbryta dig här nu, för att, alltså ärligt talat... Oj! Vad ingen bryr sig! Jag skulle kunna typ fylla min carebox med who the fuck cares om det här inlägget. Liksom såhär bara: var på stan i det, nama Anna under hålen. Och köpte min första julklapp. Alltså... Åh! Jag fick rage på GTA Liberty City förut. Vänta, va? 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 Vem
fan spelar GTA Liberty City? Det är liksom inte GTA 4 eller 5. Det är liksom typ något jävla mellanspel. Jag skulle köra någon jävla helikopter och skjuta ner några jävla dårar i en båt. Men det tog inte lång tid innan jag började svära och spotta, kasta ifrån mig kontrollen och stängde av allt och andades ut. Ska försöka igen senare. Då jävlar ska de dö. Story of my life. Din mamma är tandkräm. Okej. Har precis dagsovit så jag brukar göra när jag har tråkigt. Vänta, va? Ursäkta, kan du sluta typ komma på egna ord? Vad fan är dagsovit för någonting? Alltså jag fattar man sover på dagen, men... Det heter inte dagsovit! Jaha, okej. Säger du nattsovit då också eller? Fy fan, alltså va? Så har man bokat biljetter till Breaking Dawn imorgon klockan 18. Ska gå med Emmy, Erika och Elin. När vi kommer Ngu, nog ser det så. Dock inte för sitta vid varandra, men big deal, vi ska ju ändå bara se filmen. Awesomeness. Oh my god, who the hell cares? Nej, jag dör! Vad söta! Emma också med! Det här är Beppo och Teddy, alltså mina älsklingar. Alltså, det här är mina småbröder, för er som inte fattar det. Och så är det Emmys i bakgrunden. För det, alltså alla som följer mig på Snapchat vet vem den här hunden är. För att alltså hon är ju... De här tre, love of my life, alltså jag missar ju. Jag saknar dem. Alltså jag orkar inte med den där bilden, för alltså... Fine om Emmet och hans bästa kompis är typ efterblivna. Men ärligt talat, titta på mamma i bakgrunden. Hon ser ju typ... possessed ut, ärligt talat. Bara såhär, I will haunt your house forever! Yay! Ta det lugnt för helvete! Alltså gud, och de här katterna. Alltså det här är ju typ, alltså... Till vänster om bilden, alltså den ljusaste katten på bilden heter Yatzy. Och den helt svarta... Den helt svarta katten heter Phoebe. Alltså det som är så jävla kul med det här, det är att den svarta katten fick typ anorexia och dog av depression för att vi tog in den andra katten i familjen. Och this is not a joke. Och det är så jävla... Oh. Vilken katt får anorexia? Eller, alltså jag skojar inte att hon hade det. Så fort hon åt så spydde hon. Och hon såg ut som en zombiekatt till slut. Hon var så smal och äcklig. Ska man skaffa två katter, skaffa två katter samtidigt. Inte en efter en. För alltså, det kommer sluta med att den andra katten mår dåligt. Hallå Mufasa. Det här är alltså Emmets Bens pappa som totalt fotobombar min selfie på fel sida av mig. Och jag kommer verkligen ihåg, det här var på Burger King i Karlstad. Och gud vad vi skrattar åt den här bilden. Vilket jag förstår, för va? Glöm inte att följa mig på Instagram, glöm inte att följa mig på Snapstory och på Periscope. Så hörs vi Alltså kan den där grannen sluta distrahera mig med sina bröst? Alltså hon har typ hon har verkligen hängt över sitt fönster så här jättelänge nu. Så vad heter det? Ja, vi hörs. Varför är det så himla svårt att säga hejdå för? Hejdå, vi ses. Adjö, farväl, fuck off.